Jag vet det. Så trevligt. Ja, det var bättre än något ställe. Ja, du får lägga din nyaste benen för familjen. Självklart tog vi den här. Får jag fortsätta den? Ja, jag självklart för dig. Vi har en kampanj där du får pusha ett avsnitt en halvtimme. Jag kan fortsätta den. Självklart. Vänta så att du hämtar nyckeln. Det blir en. Det är ingen vanlig bilnyckel. Allt drivs med knappar, även starta bilen i det. Wow, imponerande. Vad tycker ni kan göra framtid? Ja, självklart. Allt blir automatiskare nu för tiden. Så, ska vi ta till bilen så kan vi pusha lite. Så kan vi ta honom runt i stan. Ja, det kan vi göra. Vad ska vi göra bilen efter pushningen då? Det är fantastiskt. Jaha, så, jag vet inte, jag hade köpt rund nu. Ja, självklart. Men, skulle du inte vilja ha lite tid över hela världen att tänka på vad du ska köpa? Det var väldigt trist att ta till det, jag kommer att skriva i starten. Du, tack så jättemycket för handlingen. Så nu kan vi gå till min kontor och förhandla vidare där. Tack så jättemycket. Det är en person i den här, känns jag.